Hallå, hallå där ute, whiskyälskare och ni som gillar att dricka single casks och saker från oberoende buteljerare och ja. Och som kanske kan göra lite småklipp i dagens lina. Ja, det ska bli spännande. Du vet ju lite grann om det här, för du har ju varit med om en liten prov, men jag vet ingenting, så det här ska bli intressant. De eminenta goa gubbarna på Eldvatten, ja, hade en provning för 2 veckor sedan. Ja, lite drygt. Ja, nästan 2 veckor sedan. När vi lägger ut det här, nästan 2 veckor sedan. Och då fick vi prova igenom oss de här buteljerna. Yes. Och de släpps denna vecka på Systembolaget. Den 24 mars släpps alla utom den sista. För det var lite av en special. Släpps det om ett par dagar på onsdag? Ja, coolt. Släpps det. Onsdag denna vecka släpps allt det här. Häftigt. Och det handlar om utgåvor från Single Cask Nation. Oberoende buteljerare. Yes. Jag tror att vi har provat någon rom från dem. Sjukt fula etiketter. Förlåt. Ja. Men ganska enkel och... Ja. Ja. Mm. Det är alltså Single Casks. Allt utom sista. Glas nummer 6 är single cask. Ja, coolt. Och jag tycker att det är ganska hyfsade priser på det här. Mm. Faktiskt, måste jag säga. Även om det är såklart... Det är inte för... Vi kan prata 1000 lappar, man. Ja, vi kan prata 1000 lappar. Men man får sätta i realiteten vad man får för 1000 lapparna. Så är det ju. Ja. Det finns ju faktiskt nasare som går på ett par tusen. Liksom, så att, det gör ju det. Ja. Mm. Så att inga nämnda och inga glömda. Nej. Så ja... Arbeg. Nej, jag säger det. Okay. Här får du rejäl ålder för samma pengar. Mm. Första är en Glen Elgin på 10 år. Okej. Okay. Ett Diageo destilleri som man inte får dricka varje dag kanske. Nej du, det är väldigt ovanligt. Ja. 10 år. Bara 61,3%. Uff. 895 spänn från 70s. Mm. Ja, men det är okej. Då får man ju sätta i realitet 61,3%. Det är rätt mycket alkohol. Mm. Sen ska vi gå raskt över till en 28-årig Aberfeldy. Det är inte ofta man stöter på det. Det är inte ofta man stöter på Aberfeldy överhuvudtaget, tycker jag, i oberoende saker. Nej, det är det inte. Det är väl en pump egentligen. Det är ju mycket till Dewars. Dewars Blend. Och de har ju sin egen Aberfeldy i standardutgåvor också. Ja. 28 år. Den doftar bra. Ja. Bourbonfat. Yes. Refill bourbon dessutom. Det är coolt. Tackar, tackar, säger jag. Mm. 42,7%. 2995 spänn. Okej, okay. Det är 3000 spänn. Men det är 28 år jag hade. 28 år jag befällde liksom. Mm. Spännande. Ja. Sen går vi raskt över till en 24 år Imperial. Jag tror alla smakade Imperial. Jag tror jag dricker någon gång sådär. Men det är ett nedlagt destilleri. Ja, precis. Finns inte längre. Ex-Bourbon, 54,6%, 1995 kronor. Mm. Alltså, 24 år från en nedlagd destilleri för 2000 spänn. Mm. Nej, jag säger ingenting. Mm. Sen går vi till en Grain. 45 år. Det är 45 år risk, liksom. Ja. Hur gammal är du, Beppe? 45. Det är en Beppe här, alltså. Ja. Det här destillerades år jag föddes, liksom. Ja. 46,9%, 2500. Ja, det är ingenting att snacka om. Alltså en 45-årig whisky för 2500. Ja. Det är Grain, okej. Okay. Ja, fast det, Grain är fantastisk, gammal Grain. Gammal Grain, alltså. Mm, ja. Jag tycker att det är den näst bästa i den här linan faktiskt. Sen går vi ner till 9-årig Klein Leash. Bara på 60,1%. Det doftar också bra. 895 spänn, Burgundyfat. Mm-hmm. Okay. Mm. Och sen avslutar vi med en sak som inte går att köpa. Och det är en holir här då. Titta på färgen. Ja, jo, den en är mörk. 24-årig bourbon. Ja, det är... Och då ska man veta att en bourbon ligger på ny ek. Exakt. Ny amerikansk vit ek liksom. Jag har aldrig druckit en 24-årig bourbon. Mm, spännande. Det är jättemycket cola den, bara säger det på en gång. Men cola. Mm. Det som är coolt med den här bourbonen, 47,4%. Yes. Som sagt, går inte att köpa. Slut. Såklart. Den har legat 12 år i Kentucky.
Och sen 12 år i Skottland. Mm. För det är lite varmare klimat i Kentucky. Mm. Och det är nog därför man kan få en 24 år. Liksom. För annars, alltså... Mm. Ja, spännande. Galet spännande. Ja. Ska vi börja med Glenn Elgin. Glenn Elgin, 10-åring. Ovanligt med Glenn Elgin, alltså. Ja, det är inte heller så här... Supervanligt direkt. Jess Lomas heter kvinnan som jobbar åt Single Cast Nation i Europa. Mm. Och de har bara funnits sedan 2018 i Europa, Single Cast Nation. Men dra åt helvete. Den här skämdes inte för sig. Sjukt alltså. Vad gick den här på? 895 spänn. Den är superintressant. Ja, jag skulle säga att det här är bland de bästa provningarna jag varit på väldigt länge. Ja, jag förstår det. För vätskemässigt är det här liksom, jag är helt lyrisk, kände jag. Ja, det här var... Det här är den billigaste liksom. Sjukt god. Men... Alltså det är fruktigt, det är vanilj, kola, honung. Citrus. Ja, citrus. Alltså det är så jävla bra liksom. Det är ett jävla bett. Alltså, vad sa du? Det här var stark. Ja, 61,3%. Just det, var den här. Alltså, jag känner det nu. Alltså, det domnar ju bort liksom, tungan. Liksom. Det var, ja, den här var kraftfull. Men det är så sjukt bra. Den är fantastiskt bra. Jo, det var det jag skulle säga. För några avsnitt sedan så provade vi ju 6 utgåvor från Claxtons. Ja. De här lagrar hos Claxtons. Jaha, för det berättar ju då att de har sitt eget lagerhus. Mm, men det var också eldvatten. Det är också eldvatten, ja. Ja. Men de här, single cask, lagrar hos Claxtons. Det här var skitspännande. Ja. Jag kan inte säga att den är balanserad, men en jävligt kul virre. Ja, jag tycker det är superbra. Åh, vad god då. Mm. Interesting. Och då går vi över till 28 år i Aberfeldy på Refill Bourbon. Snart där. Snart tillbaka. Mm. Oh, shit. Alltså, det är blommor. Det är... Nästan lite såhär ljung nästan. Ja, det är det. Det är... Nästan såhär... Det är nästan en berså. Granparfym, eller vad fan. Ja, jag vet inte vad man säger. Lite... Ja, men jag skulle säga slottsträdgård. Ja, med... ja. Mm. Och viollavendel liksom. Mm, det är det. Ja. Jag håller med. Ja, det doftar otroligt bra. Mm, det här är riktigt, riktigt sjukt bra. Det här är utan tvekan den absolut godaste Aberfeldy jag druckit i mitt liv. Ja, det är det för mig. Ja. Det här är riktigt bra. Det här är, kommer helt klart att ligga på topp 5 jag provar hela året i år. Det vet jag redan. Ja. För det här är så enormt jävla bra. Mm, det är det. Det. Mm. Nästan, det är nästan... vad heter det? Gurka och melon. Ja, och päron så. Alltså det är fan, ja, konserverade päron. Mm. Och här är högklass. Alltså, ja. Mm. Så otroligt mjuk, men ändå så stark i sin karaktär. Mm. Ja, det är galet. Och det roliga är att, om du tittar på de officiella Aberfeldy, är det jättemycket sherryfat inblandat. Ja. Alltså, blind så skulle jag aldrig sagt att det är den här Aberfeldy. Finns inte på kartan. Nej, det finns inte möjlighet. Nej. För den är inte som en Aberfeldy. Nej! Men... det är något helt annat. Ja, men den är, ja, den är otroligt bra i alla fall. Ja. Vad sa du? 2,992 spänn. Mm, 3,000. Jag vet inte hur många flaskor, men... Nej. Det lär inte ha så många som kommer till Sverige. Nej. Imperial 24. 24 var det ju mycket det. Längre. Ja. Och det är också ex-bourbon, men här tycker jag det finns liksom så här, lite så här kaffetoner. Och den här är inte balanserad. Den här är ganska bråkig, mm, det är den. Tycker jag. Mm, det är den. Den är inte balanserad, absolut inte. Den är motsträvig. Mm. Fast den är intressant.
Men det du säger, mycket kaffetoner och mörk choklad. Och det är så här bitterekig liksom. Den är lite åt bitterekig, absolut. Och väldigt mycket tanniner. Det var inte alls Aberfeldt trots att den är 4 år äldre. Nej, det här är mycket. Mycket mer bitter tanniner i den här. Men den känns starkare den här än Aberfeldt. Ja, det är en 54,6. Ja, jo. Det känns betydligt mer bitig. Den är mycket mer bråkig. Ja. Galet mycket mer bråkig. Ja. Jag föredrar Aberfeldt. Ja, den var ju smekning. Ja. Och då i den kärleksfullaste form. Ja, absolut. Ja. Då går vi på grain. Det här ska också bli sant. Men helvete, alltså, det är ju starka grejer här. Bränner i tungan av en. 46,9. Ja, just den här. Ja. Men vi har dragit två stycken som var det starka av sina. 55 och förra. Ja. 45-årig. Det är sjukt alltså. Det här är mustig. Det här är så jävla gott. Det är jättemycket ektoner. Det är galet mycket ektoner i den här. Det här är nästan så att det känns som en 5-årig bourbon i sin ekighet. Fast, om du tänker, den är inte lika bitterekig som Imperial. Nej, den är inte bitterekig, men den är ekig. Ja, den är liksom... Pondusen är där. Ja, den är piggekig på något sätt. Ja, det är liksom. Piggekig. Nej, men 45 är ingen ålder, säger hon. Nej. Det är nya 25. Ja. Nej, jag tycker det här... Ja. Det här är för mig ett exempel på hur briljant gammal grain kan vara. Ja, den blir bara bättre. Eller? Ja. Alltså en whisky kan bli överökad, men eller överlagrad. Ja. Men en grain mår bara bra många år. Jag tror att man lägger ofta grain på refill. Jag tror att det är det som är grejen. Det är ganska trötta fat. Och så får den liksom oxidera och... Ja, det är så jävla gott. Det är läder också. Fast jag tycker att då det är mycket ek så blir det också mycket läder. Det kan vara. Men det är jävligt torr liksom. Alltså, skojar. Det här är torrast av hittills. Det är god. Ja, då tar vi en 60-procentig Klein Leash på 9 år. 60? Ja, på Burgundy fat. Det är tufft jobb ska ni veta det här med det här. Alltså, men, ja. Vad ska man säga? Det är bara att göra det. Ja. Någon måste göra det. Någon måste göra det. Ja. Alltså, jag har alltid upplevt Klein Leash citrusig i sin ton. Och väldigt vaxig brukar vara. Vaxig och citrus, exakt. Och det här är ingen skillnad faktiskt. Tycker jag. Nej, det är det inte, verkligen inte. Fast det finns någon liten vinhint där, tycker jag. Fan, den är intressant den här då. Ja. Men den är otroligt mycket citrus. Ja, det tycker jag. Som vanligt, med Klein Leash. Ja. Ja, det är god. 895 spänn. Det är bra pris. Klein Leash är ju en super blendpump för Diageo. Den är så jävla viktig så att när Klein Leash stängdes för att renovering, då ställde man om pannorna på ett av sina andra destillerier för att koka Klein Leash stil. För att den är så jävligt viktig för John Walker. Men det är den här citrusvarianten av malten. Ja, det är liksom husmalten i John Walker. Ja, sen det som kanske var nästan mest unikt. En 24-årig bourbon. Men den är inte så stark. Nej, på 47,4. 79% majs, 10% råg, 11% mältat korn är mashbillen. Ja, att det är bourbon är ingen snack om saken. Det är... Nej, det är verkligen ingen snack. Oh, sträv.
Alltså här börjar det ju nästan bli överrekat. Eller? Ja, det ligger att tangera på gränsen, tycker jag också. Ja, alltså okej, okay, det går hem för att det är en bourbon. Mm. Hade någon av de andra varit så här, då hade vi sagt att den här är överrekat. Men för att det är en bourbon så går den hem. Men den funkar liksom för att det är så mycket annat som skriker också. Ja, ja, absolut. Och så är det ju. Det är tur att det är så. Ja. Och... Men det är liksom i bourbon-sammanhang, då vet jag fan om jag druckit något häftigare, känner jag. Ja, den är sträv alltså. Ja, den är väldigt sträv. 1500 flaskor fanns det när den här släpptes. Jag ska bara ta ut ekplankar här nu. Ja, det är galet alltså. Ja. Jäkligt coolt. Jag menar, för mig, jag tycker att Aberfelden var överlägset bäst i den här linan. Ja, jag kan hålla med dig 100%. Mm. Aberfelden är den som är... Den sticker ut så pass mycket att den är en av årets bästa virrar, liksom, ja. För mig också. Ja. Så att den är masterpiece i det här linan. Ja. Fast jag tycker att alla... Om jag, vi tar bort bourbonen för den ska inte släppas på bolag. Mm. De andra fem, jag tycker det är jättehög klass på allting. Jag gillar ju... Inbergården också. Ja, var också skitbra. Nej, jag tycker alla är bra. Jag skulle gärna ha en flaska av allt hemma hos mig, känner jag. Ja, nej, men Aberfelden är ju en klass för sig. Jag tycker också det. Den är galet bra. Den är liksom... ja, den är ju på att slåss i stjärnorna. Alltså. Ja, jag tycker också det. Vilken juvel. Absolut. Jag kan säga det, ja. Som jag sa, Single Cask Nation har funnits sedan 2018 i Europa. Okay. Men de har funnits i 10 år i USA. Och allt, ja, som jag sa, de lagar hos Claxtons. Allt deras... Alltså även om de släpper en bourbon i USA så är bourbonfatet hemma och vänder i Europa så skickas det tillbaka dit. Ja, just det. Det är ganska coolt. Ja, det här var kul. Det här var en av de bästa liner vi har haft sista åren här. Ja, det är... Som liner alltså. Ja. Så är det ju... Fast jag tycker mycket från Elvatten har varit... Ja, bra liner som vi har haft på Whisky Tower. Ja. Ja, absolut. Även sånt som de importerar liksom, som de återförsäljer för. Så att det är skithäftigt alltså. Högklass på grejerna. Det kommer inom kort en lina med North Star också. Ja, just det. Det är väl 6 stycken det också. Det är också 6 stycken. Mm. Men de grejerna är redan slutsålda tyvärr. Kan det gå åt ändå. Ja, det blir gott ändå. Ja. Ja, då har ni lite köptips. 24 mars. Jag måste säga en sak också. Om ni inte vet vad Elvatten är, slå upp det på nätet och läs om Elvatten. Ja. Hellman. Ja, vad roligt det är med vad de tar in och vad de håller på med. Och även de grabbarna. Ja, det är de buteljerar själv också. Absolut. De har deras Veyron. Alltså det är fantastisk rom. En rom som är som en whisky fast det är en rom. Ja. Prova det så förstår ni vad jag menar. Man kan skriva Veyron på Whisky Tower så får man se när vi provar dem. Ja, så att... Nej, de grabbarna. Det är klass. Ja. Jag säger bara. Håller med fullständigt. Mm. Therese Holm, Slantje.